Jag tänker att man skulle göra den här också. Ett vinnande alternativ i respektive prisklass. Jag står här med Pro SPL-serien. Vi har PSM 6, vi har PSM 64 och vi har PS3M 64. Det är 3 olika högtalare, 3 olika steg i den här serien. Vi har instegsserien PSM 6. Jättetrevlig högtalare för pengarna. Funkar extremt bra i små utrymmen. Vi har en väldigt hög känslighet, ett bra frekvensomfång. Jätteschysst instegsalternativ. När vi går upp på storebror PSM 64 så har vi valmöjligheten att även välja den här i 8 tum. Då heter den PSM 84. Fördelen med den här serien är att den också finns i 8 ohm. Heter då PSM 68 respektive PSM 88 om man vill ha 8 tummar. En annan fördel med den här högtalaren är att vi har en kopparring, en så kallad kortslutningsring, vilket gör att vi får lägre distorsion i högtalaren. Det ger mer välljud. Vi har även en större magnet, ventilerad magnet, som vi inte har på lillebror. Jättetrevlig högtalare för pengarna. Den största högtalaren i Pro SPL-serien har vi här. Det är våran PS3M 64. Den här högtalaren finns både i 6,5 och 8 tum. Fördelen med den här är att vi även har en variant där du har 2 ohm respektive 4 ohm. Så att du kan koppla ihop med lägre impedans. Vi tittar på högtalaren och ser att vi går ifrån den gjutna plåtkorgen. Här har vi en aluminiumkorg. Vi har en kraftigare magnet än de 2 mindre högtalarna i serien, som även är kraftigt ventilerad. Vi ser även att det sitter ett galler på den här högtalaren. Det här gallret följer givetvis med ett schysst honeycomb-galler som fixeras med hjälp av den medföljande plastringen. Högtalaren som vi har här, den är även vattentålig. Den är coatad med ett vattenavstötande material, vilket gör att den även funkar i marina miljöer. Även den här högtalaren har en kopparring för lägre distorsion. I och med den större magneten så har vi ju större motor på högtalaren. Vi har ett lägre FS-värde än de mindre högtalarna i serien, vilket gör att vi får med mer midbas. Jätteschysst alternativ att para ihop med diskanterna som finns i samma serie. Sammanfattningsvis, 3 stycken jättebra högtalare, 3 olika prisklasser, ett vinnande alternativ i respektive prisklass.